Rune Börsvik. Han är tokig för fan. Men hörni, saker för får och getter. Man kan stoppa den i franska letter, bakmaskiner, fristabiner, Lisebergs kaliner eller farstutrall, Nintendo Pekka Heido eller Tashmahal, brunsås eller Jesus i från Nasaret. Men hur det borde där är ändå lugn. Är ni med på det? Ja! Jättebra! Och filma gärna ner under när det brustar. Okay. Är ni med nu då? Och sjung, det kommer gå fort det här. Så ni får fråla ordentligt. 1, 2, 3, 4. I hatt. Keps. Fan vad duktiga ni är. Säg vad man vill om Börsvik, men mer kuk behöver de inte. Ja, det här har skenat. Jag är klar för ikväll. Ha det gott, hej! Fantastiskt!